välkommen till min YouTube-kanal. Jag som pratar heter Mia och det här är jag. Jag har köpt den här fina båten i Göteborg som jag håller på att segla hem till Härnösand. Och i förra avsnittet så hade jag och pappa kommit igenom Stockholms skärgård och till Älmsta i Väddö kanal. Och det är därifrån färden fortsätter nu. Vi börjar med den här lilla triumfatoriska bilderna från en bro efter Älmsta. Jag är så himla stolt över vad mycket jag har lärt mig under den här sommaren. Ja, då närmar vi oss bron här på 17 meter. Vi går ju i Väddö kanal. Jag tänkte precis på det, hur den här resan utvecklat mig som seglare lite grann. Och tänker ju tillbaka på skräckblandade inbromsningen där i Vänersborg. Och den bron var ungefär så här hög den också. Men nu, ja, det ser ju fortfarande ut som att jag ska krascha. Men det är som att nu vet jag att vi inte kommer att krascha i den här bron. Men det är ändå lite berg- och dalbane hisnande så här att gå under den. Kolla. Ungefär här jag panika i Vänersborg. Men vi ser. Vi går under. Ja. Utan drama. Då lämnar vi alltså Öregrund här bakom oss och styr ut över den beryktade Gävlebukten. Vi får väl se hur långt vi kommer. Det sägs att man blir sjösjuk där och det skvalpar åt alla håll. Vi träffade säljaren som har en stuga här på Gräsö. Hej, om du ser det här, tack. Du hjälpte oss få igång autopiloten igen. Det hade gått en liten säkring bara. Nu är det fixat och Mr. Autopilot styr oss just nu mot Bellona-grundets fyr. Ja, vi ska inte gå på grund, vi ska bara liksom gå igenom det lilla gapet där. Och sen är det Gävlebukten. Känns lite overkligt att jag är här. Vi får se vart vi hamnar. Höllvik är ju ett trevligt alternativ. Det var mitt sydligaste med Lill-Atla som jag nu kallar Atla 3 för. Det är Lill-Atla och det här är Atla. Och vi är på väg. Tjoho! Ja, vi var vid ganska gott mod när vi lämnade Öresundsgrepen. Vi kunde chilla i båten. Jag passade på och gjorde en liten fotinpackning och datera upp Instagram och sådana saker. Och det blev kväll och lite mörkt. Men vi fortsatte i ganska bra sydliga vindar. Jag hade sett på väderprognosen att det skulle slå om vid 4-5 tiden på morgonen till nordväst. Men det skulle ju bara blåsa 4-5 meter i sekunden så vi var inte jätteoroliga för det. Och autopiloten gör ju sitt jobb så himla bra. Och här ser vi en liten molnbank komma in. Men det blev betydligt värre än vad vi hade kunnat föreställt oss. Kolla. Ja, det ser inte så dramatiskt ut kanske i kameran, men motorn small till. Nu har vi rullat ut en stormfock. Och ringt sjöräddningen. Och vi driver in mot Norrsundet, eller driver gör vi inte. Vi går i ordningsam takt på stormfocken, men det är ganska läskigt. Ett snöpligt slut. Kanske inte slut heller, men just nu känns det så på denna resa. Ja. Vi höll oss för skratt, även om pappsen ser lite glad ut här. Vågorna byggde väldigt snabbt, blev höga och vi rullade på ordentligt i vinden och vågorna. Och rodret funkar inte riktigt som det ska, så att det var en oro över alla de där grejerna. Och det smällde på lite grann ner i ruffen. Jag skyndade mig ner och sjöstuva undan lite grann. Jag var väldigt glad över att ha fått igång VHF:en så att jag kunde kommunicera med sjöräddningen som var på väg. Och jag kröp fram på fördäck när det hade lugnat ner sig sen lite grann för att vara beredd när sjöräddningen skulle komma och knyta fast i oss. Och då upptäckte jag ju det här. Jag har hittat felet.
Det positiva är att nu vet vi vad som är fel. Det mindre roliga är att det är vårt eget fel. Kolla. Spänd som bara den har gått in i propellen. Det är så jäkla pinsamt. Men en lärdom till alla seglare där ute. Gör inte så. Sjöräddningssällskapet, och vilka hjältar ni är. Tänk att det finns människor som på sin fritid åker ut och räddar medlemmar som har klantat sig på det här viset. De boxerade in oss till en kaj i Gävle där det fanns en lyft, för att eventuellt skulle vi komma att behöva lyfta upp båten för att se om det var något fel. Och nu utspelar sig många saker samtidigt. Jag gick iväg och ringde försäkringsbolaget, för vi hade träffat en kille på kajen som skulle kunna dyka ner, men han ville att jag skulle ringa försäkringsbolaget och kolla upp förutsättningarna först. Pappa var helt ovetande om de planerna, så han hade redan dykt ner och lyckades skära loss linan ur propellern. Och också under tiden så hade jag kommunicerat med släkten som skulle möta upp, så att det kom stor brötig släkt på bryggan med picknickkorgar och annat. Ja, men det hela såg ju fint ut, och när jag sen skulle provstarta så startade motorn precis som vanligt. Men när jag la i en växel, då hände mycket på en gång. Först såg vi olja som flöt ut på vattnet. Och nere i ruffen började det fullständigt spruta in vatten. Men då var ju de här verkstadskillarna där. Så de kallade på en kranbil, för vi trodde båten skulle sjunka där vid kaj. Vi lyckas till slut lokalisera felet. Tryckte ihop den här velvet-driven som var orsaken, som hade glidit isär när jag startade en växel. Och sen kunde vi fortsätta med släktkalas. Men det var riktigt svettigt, och jag trodde vi skulle förlora båten ett tag. Morgonen efter så åkte pappa hem. Jag tror han fick nog av segling för tillfället. Och jag gjorde mig redo att återigen korsa Gävlebukten. Så det blir avsnitt nästa lördag. Så välkommen tillbaka för mer färder på Gävlebukten. Ha det fint så länge och ge en liten tumme upp för all denna kamp. Ha det fint. Hej då.